sång som protest mot ryska antihomoraden. Noah Svan. Frontfavoriten Noah Svan leder Prides flatgala och ståuppar, men främst syns hon i populära talkshowen Noah Svan med gäster. Ransby Fischerström. Cissi Ransby och Lisa Fischerström levererar en ärlig och smart, flatig podcast där inget ämne är tabu. Bögministeriets smarta och roliga podcast har under året utvecklats till ett roligt, rakt och rappt måste för Sveriges alla bögar. Queers Henka med Fia. Göteborgsduon Henka med Fia bjuder upp en härligt dekadent stämning under sina välbesökta queerfester. Och priset går till Sean Kelly.